Välkomna ska vara till Whiskey Weekly. Ja, det är dags för ett sommaravsnitt här när vi kör lite varannan veckas tempo i podden. Men det blir inte mindre roligt för det, utan snarare mer roligt i dagens avsnitt. Och vi ska prova bland annat ett nytt destilleri från Glasgow som heter Clydeside. Och vi ska prova en Carnmore från Whitlaw som vi kommer berätta mer om sen vad det är. Och Lindors Abbey, Cask of Lindors 2 närmare bestämt. Och då är det en Sherry Butel den här gången vi ska prova. Mitt namn är Daniel Speyer och med mig som vanligt min kollega Jan Andersson. God sommarafton får det bli då. Ja, precis. God sommarafton. Ja, jag har ju dragit ner lite på tempot den här sommaren för att få lite ledigt också och passa på det egna scheman. Men jag hoppas ni har lite förståelse där ute i stugorna att det är skönt med lite pauser ibland. Ja, det blev väl ett par avbrott när så här semesterveckorna skulle jag ju tro också. Så vi har väl lite inspelat material vi kan bjuda på. Ja, vi har ju några intressanta avsnitt från High Coast-festivalen bland annat som vi skulle kunna lägga ut i eten faktiskt. Bland annat Let's Open Up Over Whiskey. Precis. Jag kommer också lägga en länk till det i den här avsnittsbeskrivningen om man vill nominera någon som man tycker jobbar för inklusivitet och andra saker i whiskybranschen. Sista datumet att nominera 30 juli om jag kommer rätt, så att vi får ut det där också. Jag ska lägga bara en passus på avsnitten från High Coast. Jag har inte lyssnat på allt ljud därifrån, så det kan vara så att vissa avsnitt inte går att släppa. Men ni kommer antagligen få se lite mer därifrån här senare i sommar. Ljud och ljud, det räcker med att titta på oss. Hör på. Ja, men det är en ganska stort antal människor där ute som faktiskt lyssnar på oss i bara poddformat också. Då är det ju kul ifall ljudet låter rimligtvis bra i alla fall. Nu tänker jag så. Ja. Ja, de ska ha fingrarna på produktionen också. Ja, det är inte jag det. Nej, det kan jag inte beskylla dig för att ha. Nej. Jag tycker vi hoppar rätt in i Clydeside. Vi behöver inte hålla på ordet så mycket med det innan vi provar, va? Det är ju därför vi är här. Nej, jag tycker det är en klar blekaste i trion här idag. Ja, det är finns inget annat än att säga. Det här är ju från ett ungt destilleri. De drog igång produktionen 2017 och det här är deras, vad nu några år framåt kommer vara, årliga release som heter Limited Edition, och det här är 2023 års utgåva. Finns fortfarande att köpa på bolaget, men från att de drog igång 2017 då kan vi säga att den här är max 6 år gammal, lagrad bara på ex-bourbonfat. Den är fatstyrka, naturlig färg, icke-kylfiltrerad. Så 60,6% klockar den in på. Jag smakade den, var fullt drickbar, men den var alldeles för het. Så jag tog ner den till, jag är säkert nere på 50% nu, en rejäl dos vatten. Ja, för att vara en så ung whisky så var han ju ändå förvånansvärt tolerabel kanske man ska säga vid 60%, eller var det drygt 60%? Ja, definitivt. Jag menar, men, den, visst, den är ingen 18-åring, men otroligt vällagrad och välutvecklad på 6 år alltså. Men klart lite vatten, lite luft har den ju fått. Jag kan inte påstå, luften har inte gjort jättemycket för den här unga whiskyn faktiskt. Nej, men det har nog något med åldern där som vi har pratat om tidigare. Men doften, alltså jag sa det från start, oj, det här kan vara en riktigt liten sommarjuvel, och nu med vatten och luften har gjort väldigt lite, men jag blir bara mer och mer övertygad för vad de kan dofta på den. För här är det ju riktigt fina bourbontoner med vanilj och päron. Ovattnet tyckte att det var mer after eight päron, nu är det mer bara riktigt, riktigt mogna päron, så här, det är så här konferenspäron som det bara dryper saft ur när man tar en tugga. Ja, lite sådana toner kan jag känna i den. Och bourbon inga snack. Men jag tycker att den här börjar ju dra sig mot det tropiska hållet. Vilket är kanske lite ovanligt i en så pass ung bourbon. Ja, alltså jag skulle säga väldigt färskt lösgodis. Alltså otroligt färska toner av Ahlgrens bilar. Där de precis måste ha lämnat produktionsbandet i princip. Och lite riktigt så här tokfärska vingummin i kombination med lite sega råttor också. Alltså otroligt färska godistoner. Ja, jag skulle misstänka att den här har en ganska fruktsöt i råsprit helt enkelt. För jag tror det är därifrån det här kommer. För jag tror det finns, eller tror, det finns lite råspritiga toner i den. För att det kommer pyttelite druvkärna i doften. Men framförallt en väldigt hög, ganska sockerig fruktsötma som drar åt liksom lite inlagda tropiska frukter, tycker jag. Jo, men aningens tropik finns det också. Jag tänker inte säga emot det. Men jag tycker det är mer färsk, riktigt färsk lösgodis än tropik. Men jag håller med dig i det du säger.
Med också tillägget att den är fruktansvärt välutvecklad på 6 år. Det finns inga liksom finkelben eller ren råspritskaraktär kvar i den. Det har de lyckats tvätta bort till 98% ska jag vilja säga. Det är otroligt diskret det där lite druvjuiciga som finns kvar. Alltså den är ju liksom god. Men helt klart känner jag ju att den behöver några år till på nacken. Om man säger så. Att det är en ung whisky. Den har i och för sig ganska djupa, lite små komplexa toner i den. Men det som blir kvar i finishen är ju definitivt ganska ungt och sött liksom. Ja, det är väl där den lider lite grann av att finishen är framförallt. Det där lyser igenom att det är ung sprit. Men jag tycker näsan och smaken i sig är det väldigt lite kvar av liksom destilleri, råspritskaraktären. För vad man brukar klassificera som råsprit. Alltså, näsan är ju klart bäst. Det är ju någonting i den här näsan som nästan har lite ekig fatkaraktär. Nästan en liten unken. Det skulle kunna vara en sjuk liten bara puff av rök i den. Du får en sån liksom feeling utöver frukten och bourbon-tonen. Ja, men definitivt. Någonting i faten, ja, eller destillerikaraktären där om de har lyckats fått fram det, ger den en liten touch av någonting mer. Jag håller med. Det är liksom... Ja, lite skit i funk nästan. Ja, utan att säga Campbelltown funk, utan något annat sorts funk. Liksom, någonting är det där som ger det lite mer, lite distinkt, och lyckas de bevara det här som en destillerikaraktär, det ser riktigt lovande ut kommande åren. Men jag vet inte, nu har vi inte varit där och kikat på pannorna, men jag skulle kunna tänka mig att det är hyggligt korta, trubbiga pannor i den här, även om det är orak whisky. Liksom. Ja, eller om det går riktigt långt ner innan de bryter destilleringen. Ja, men trevlig. Alltså, jag är överraskad för att 6-årig whisky, det brukar inte vara liksom så falla mig på läppen så ofta. Och det är ju undantagsfall verkligen när det gör det, men det här gör det. Den här tycker jag om. Trots att den unga karaktären lever lite i finishen, så ja, den här är inte dum. Nej, jag håller med om den inte är dum. Jag ska dra mig från att säga att jag tycker att den är liksom riktigt bra. Den här har en stig den behöver vandra innan den kommer till att vara riktigt bra. Men för att vara så pass ung så får den ju mer än godkänt. Det får den, och det finns nog fantastiskt stor potential med ålder. För den här ska definitivt ha några år till. Det är den här lite sockerlagsdruviga sötman i smaken som drar ner den lite för mig. Näsan tycker jag är fantastiskt mycket bättre. Så att för min del, rent betygmässigt, så kommer den nätt och jämnt upp över 80-strecket. Den tar ingen större kliv än så. Den får en 81. Mm-hmm. Men den är över 80. Nej, jag är faktiskt att lura på ifall den kommer upp i 85 eller inte. För att jag tycker den här är riktigt bra. Och ja, det må vara en palett. Men jag tycker inte att det är så dräpande med de här tonerna som finns kvar i finishen. Men... jag lägger nog faktiskt den här på en 85, nätt och jämnt. Den får precis min hårsmån kliva på 85. Ja, nu är du för alldeles för semesterlycklig, Daniel, för nu var du för generös här. Men du får sätta det du vill. Ja, det får jag göra verkligen. Mm. Så, det var mycket möjligt igen. Jag är kanske lite semesterlycklig här, men jag tycker ändå att näsan är så fruktansvärt bra. Jag gillar smakerna. Finishen, ja, där sviktade för mig, men det är ändå så pass bra kvalitet så att den landar på 85 med nöd och näppe. Ja, men så är det, smaken är som baken ibland. Ja, verkligen. Men nu tar vi den här, där på bilden är en becksvart, och den här är väl ganska mörk i glaset, för att säga den har definitivt dragit i sig några droppar kärr den här rackaren. Ja, så är det onekligen, och det behöver ju inte titta på färgen, det räcker ju att hålla den en halv meter från näsan så känner man skärgen. Ja, och det här är alltså Oloroso-lagrat, 10-årigt. Och det står på etiketten att det är Whitlaw i ett ord. Men det är Highland Park som står bakom. Men de är inte alltid så pigg på att oberoende butlerare får skriva Highland Park. Det brukar ofta vara en Orkney Distillery eller annat. Men Whitlaw har även använts för Highland Park. Intressant nog på den här karnmoren. Så står det Distilled at Highland Park och under står det Whitlaw. Så att, jag vet inte varför de har gjort så. Det står ju klart och tydligt vad det är för någonting. Jag vet inte vad Whitlaw är för någonting i sammanhanget. Men det har jag faktiskt inte kollat upp heller. 47,5% är den på alla fall.
jag ska säga Clydeside, vi sa inte vad den kostar där. 9,97 går den loss på om man skulle vilja köpa den på Systembolaget. Eller, ursäkta mig, den har gått upp 3 kronor med skatten. Clydesdale är inte uppdaterad sin sida. 1000 kronor netto jämt går den på. Alltså det är ju lätt att sitta och vara kaxig när man vet vad det är och sitter så här och ingen kan bevisa mig fel. Men ta mig 1000 om jag inte skulle ta på en blindprovning vad det här är för deci alltså. Ja, alltså det känns ju igen så sjukt mycket verkligen när man tänker sig att det här är en kärrelagrad Highland Park. Jag tycker att några av de här single cask-utgåvorna som varit kärrelagrade som varit bra har haft verkligen den här näsan. Alltså det är ju just när röken kommer fram så pass mycket som det gör i den här, och det är ju en väldigt speciell rök de eldar där borta. Så, ja, jag skulle vilja, just Highland Park kan jag väl tycka, det är väl förmodligen en av de lättaste whiskyn jag faktiskt får ta i en blindprovning också. Ja, kanske. Ja, jag tycker nog att det är det. Det var också hur mycket Highland Park man har druckit. För min del var det väldigt lite Highland Park senaste, ja, kanske 8 åren, men karaktären sitter ju där verkligen. Ja, inte 8 år, den sista 2-3 åren har det blivit ganska lite. Innan det var det nog rätt mycket Highland Park. Det var ju så här som fruktansvärt många hade hemma från de här travel retail-flaskorna, diverse olika också. Det är i och för sig sant, det är sant. Men näsan på den här, den är väldigt mummig. Den är inte så här dräpande Oloroso-söt, lite tack vare röken och fatinslagen. Men det finns även ganska goda chokladtoner i näsan. Ja, det första är lite skollade, nästan lite brända småbeska russin. Ja, innan den hade luftat så mycket, då sa jag det här doftar nästan som en stark vinsgrögg som man inte har värmt än lite grann. Mm. Alltså. Ja, det är ju det är som med många sherry, tunga whisky, det är en riktig blandning av torkad och väldigt mogen frukt. Tycker jag att man får lite Coca-Cola-nappar, Coca-Cola-flaskegodis i näsan. Men det är en tydlig floral och besk ton i den också. Så det är inte bara typisk sherry. Och här kommer ju Highland Park-delen in lite mer. Med deras rak och deras signatur. Men jag tycker de brukar vara lätt, nästan åt parfymiga hållet. Men mer kanske blommigt från djungeln. Där. Ja, men definitivt mer blommigt eller floralt som man brukar säga för mig. Än något parfymerat. Och ja, på smaken. Alltså här kliver faten och bäskan in. Och gör det faktiskt en riktigt god whisky. Och nu sa vi precis att man inte har druckit så mycket Highland Park. Men det är väl en av de bättre Highland Park jag har druckit på ett tag. Jag tror de flesta jag har provat de sista 3 åren har nog varit independent bottling. Så jag har inte druckit så mycket OBS. Till och med att jag fick införskaffa några privatlagrade eller privatfat. Men den här den är bara 10 år gammal. Men visst nu har den legat på ett ganska aktivt sherryfat. Men det är en ganska rejäl dos ålder och fat i den här. Ganska lång och krämig finish på den. Med. Ja. Krämig finner som tusan och alltså kärryn ligger kvar tillsammans med fatbäskan som sagt och finishen är lång, alltså väldigt lång för att vara en 10-årig whisky. Den här är ju bra, det vågar jag säga. Till skillnad från den andra så tycker jag att den här är ju bra. Ja, men alltså de har fått in den här liksom bäskan och lite torrhet i den som annars när man ser den här färgen när man tänker 10 år, då måste ju liksom vara helt i extra kärry i fatet nästan, men det är inte bara ren kärredräpare som kommer med sötma och 47,5% var det ganska klokt beslut att släppa den här på. Mm. Ja, det tror jag med. Jag hade ett par droppar och då tyckte jag faktiskt att själva rökigheten, florala tonerna kom fram ytterligare lite till och det tycker jag är bra eller positivt. Så jag föredrog den med ett par droppar vatten i. Däremot så försvann det kanske lite av det skärretunga, så är det där man är ute efter, då kanske man ska vattna. Men just röken, den är ju distinkt för Highland Park. De har ju inte så kraftig rök, men här tycker jag ändå att den sitter rätt bra. Men den är ju mild och härlig, deras rök. Jag tycker om den. Det är rejäl bäska i den alltså. Ja, men den stör mig inte. Alltså, det är sötman som ändå kommer med kärrelagringen och Oloroso. Tycker jag levererar det tillsammans så att det blir väldigt balanserat i sig. Även om bäskan är riktigt tung på paletten. Ja. Men den här är ju ingen snack om. För min del att den kommer upp i 85. Det gör han. Frågan är ju vad han gör sen. Den här. Det är ju inte 90 poängare. Så riktigt så bra är den inte. Fasen vet om den är nog kanske uppe i en 89. Alltså. Den är uppe och snuddar där, så pass bra tycker jag den här är. Den är relativt komplett förutom liksom att ja, men den är ju 10-årig, den är inte 50 liksom.
Ja, en sak som slog mig är att vi sitter här en sommardag där det faktiskt är en ganska okej sommardag och det är ju inte säsong för sån här whisky, så att frågan är en murrig höstkväll om man skulle ha petat upp den på en 90 poängare bara för att den skulle liksom passa mer, jag vet inte. Men jag sätter den här på en 88 och jag skulle faktiskt kunna satt 89 också, men vi måste vara ens igen. Vi kan ju inte hålla sams. Det känns bättre, jag håller med det. Ja, men den var trevlig. Det var större överraskning än Clydesiden. Ja, alltså yngre independent Highland Park, det är inget jag har jättebra erfarenhet av. Nej. Egentligen. Det brukar inte vara det bästa man tar fram med skåpet, nej. Men den här var skarp alltså, den var riktigt bra. Men det här var nog ett exceptionellt bra fat, om den nu är en single cast, det vet jag inte. Det var en bra fråga, det hade jag ju kunnat kollat upp förstås. Nej, 1789 flaskor, så att det var ett ruggigt stort fat i så fall. Ja, det är några väldigt aktiva sherryfat som har varit inblandade. Ja, definitivt. Men vi går vidare till Lindors Abbey. Det är alltså andra Lowland-destilleriet vi provar i dagens avsnitt. För att Clydeside ligger i Glasgow, så det är också ett Lowland-destilleri. Men som vi sa, det är Cask of Lindors 2 och 2. Det är alltså de andra serien de ger ut. Och vad är det de kör? De kör någon sorts vinfat, STR, Oloroso och kanske en bourbon-utgåva också i de här Cask of Lindors. Men jag vet att det är STR, vin och Oloroso i alla fall. Och den här gången så är det då sherry-utgåvan. Och det är också en Oloroso-lagring. Det här är då en NAS. Men som jag tror kanske alla deras utgåvor som inte är cask strength, tror jag alla kommer på 49,4. För att det är en liten rolig connection då till äldsta destilleringen av whisky i Skottland som är dokumenterad. Vilket då skedde 1494 på Lindors Abbey. Så där var han 49,4 som en liten rolig alkoholstyrka som de ofta ger ut whisky på. Mm. Ja, jag dunkar i ett par droppar vatten. Men den här är ju intressant. Den här är ju annorlunda. Det här är inte en helt vanlig sherrylagring. Där känner man första anblicken i näsan. Liksom, här hände någonting lite utöver det vanliga. Och till att börja med så är den är oerhört vinös den här. Det är tydliga, vinösa, fruktiga toner som kommer fram. Inte egentligen torkad, lagrad frukt, utan det är mer processade, liksom lite sötare färsk frukt. Men klart lite syrliga, vinösa toner. Ja, jag håller med. Och just också att den är en väldigt så här rostad, maltig ton i sig. Så tycker jag det doftar lite brynt smör i den här. Ja, det gör det. Brynt på gränsen att bli bränt. Absolut inte bränt, men det är så otroligt brynt och mycket ligger i det. Men det har kommit med luftning, för det var inte där förut. Ja, brynt smör med den här lite knäckiga, lite nötiga tonen i. Ja, men, ja, nästan lite så här flan, alltså knäckflan-aktigt. Mm. Just att det drar så mycket mer vinöst än Oloroso sherry när man tänker att, för där är ju NAS en relativt ung whisky, att de bara skulle ha satsat på superaktiva fat med mycket, mycket sherryträt så att säga, men det är det ju inte här. Det är oerhört fantastiskt näsa, ska jag säga. Väldigt annorlunda, men grym näsa. Det verkligen sticker ut och är fullt njutningsbar. Ja, och även här skulle jag ju väldigt gärna ha smakat på råspriten och se vilka av de här liksom sötare tonerna är det som kan komma därifrån. För de kan inte plocka på liksom raka arm att även det här är ju råspritsötma lite druvaktigt va. Men det vore kul att se vart ifrån den kommer. För att vi har haft många, 4 cask of, eller Lindors Abbey tror jag. Det här är kanske är en av de bättre av dem, i alla fall på näsan. Ja, jag har druckit en del Lindors, det finns så mycket som jag tycker är gott och mycket som man känner finns potential i. Men det här kommer ganska långt steg på vägen. Jag är tämligen övertygad om att jag inte skulle gissa på att det var en 20-åring i en blindprovning. Nej. Men att den bara skulle vara 5-6 år, det är någon så säker på att jag skulle ta heller. Det är finishen. Finishen är ju lite blek jämfört med doft och smak. Men det är inte så att den blir vattnig eller försvinner, utan den ligger kvar och den efterlämnar en del. Ja, nästan lite askiga, åtminstone lätt beska fattoner. Det gör den. Så att man är inte speciellt framträdande i finishen. Nej, men det finns lite kvar av den här knäckiga sötman. Det är ju gott alltså. Det är ju det också. Det är Lowland som är den nya heta whiskyregionen. Det börjar poppa upp rätt många destillerier där och många av dem levererar bra whisky. Jag gillar att de kommer. Det skulle krävas en dalkulla för att få in dem här i landet. Så är det ju ibland, men
Det är ju bara tur att de finns att få tag i. Det här är ju med glädje följer deras utveckling. Och det här är... Så det blir inte mindre klarhet ju ofta man provar dem. Det blir ju bara bättre och bättre. Men jag tror ju att om en 5-6 år, då är det är ju gudagåva whisky vi kommer att prata om. I ganska ung ålder. Ja, men det kan det verkligen vara. Men det här är ju... Det här är riktigt bra som sagt. Jag menar, det... Jag hade hatten av igen till Lindors. Jag tycker de levererar riktigt snyggt. Priset på den här är 7,95. Finns att beställa. Ja, fan. Det finns många bra nya destillerier. Det är nog Lindors och Arna Mörsan som jag håller... Som håller i fanan och leder den striden för min del. Ja, kanske. Både vart de är idag och vart jag tror de kommer vart de är på väg. Liksom. Ja, men det finns många bra nya destillerier. Men just i den kategorin som är bara 6-7 år gamla, så absolut. Men även Clydeside, får jag säga, överraskade väldigt positivt idag. Även om vi drog isär lite grann kring hur bra vi tyckte att den var. Ja, jag tycker den här är ju... jag tycker det här är inte en bättre whisky än Highland Parken. Det är det inte. Den är mer annorlunda, mer intressant. Men den är inte lika etablerad. Den är inte lika färdig som Highland Parken där nu. Men den kommer absolut upp i 85 när den är så pass bra är den. Vilket är imponerande för att vara så nytt och ungt. Och jag tycker nog att den får sträcka bena ett par poäng till upp till 87 den här. Ja, och jag tycker också att den är över 85. Jag har sett 86 på den, så vi är ändå väldigt liknande i betyg här. 795 tycker jag är väldigt värt. Tycker även att Clydesiden på, så har vi 1000 kronor jämnt för att vara så pass ungt nytt destilleri, 70s. Ja, det må vara hänt lite i överkant, men jag skulle inte ångra mig om jag hade en flaska att ställa i hyllan. Nej, den kommer få stå kvar. Det är inget jag kan tycka mycket om, men den här Lindors... Den kliade lite i köpgenen på. Jävla snygga flaskor, man. Det går inte att få för många. Ja, det är sant. Det är trevligt att ha fina flaskor i hyllan. Så är det också. Även om smaken är det som spelar roll. Problemet är bara att jag inte har några hyllor. Så alla mina whisky står i flyttkartonger igen just nu. Så någon måste ta tag i det här hemma. Så. Den som är avsugen på att renovera källare i Lothorp kan ju höra av sig. Så löser vi den. Liksom, någon gång den här vintern kanske det blir lite källarrenovering. Men... Det får bli vinter. Ja, det blir det. Nej, jag tar upp Clydesiden igen. Jag tycker den doftar så jädra gott. Jag ska ta linan igen från det hållet helt enkelt. Men med det sagt, hörrni. Ha en himla trevlig whisky-sommar där ute, så hörs vi. Kort på er.